Han har typ inhalerat mitt drag. Ja, kör på det. Jo, men då får du hålla i hoven ordentligt. Ja, det är klart det. Men, det kan höra ni vad. Jag kör med din fula. Den här är helt okej alltså. Den är fin. Ja, men då. Jag tror att det är 2 kilo alltså. Du tar hoven alltså. Ja, jag är på väg. Den här är stark alltså. Oh, den är fin då du. Så! Snyggt. Snyggt. Dunder. Oh du fuck. Vad? Den väger. Ska vi se. Oj vad den sitter. Fan, alltså. Jag kommer ju typ kroka mig själv. Nej. Snygging den. Jävlar du oss. Grovt alltså. Man ser inte ens för den är äntligt där nu. Där va? Mm. Åh, skitsam. Backa lite. Liten kamera. Snygg. Snabbt. Åh, jävlar. Full med slem så jag inte får grepp. Jag måste komma närmare. Bra. Han är tjurig. Nu då. Oh my god! Nu då. Nej. Där har vi den! Där. Snyggt. Ja, han är lite större än förra. Bra, nu är det ingen stress. Lägg den i vattnet bara. Ja, jag ska bara filma den. Den är asfin. Gissning? 2,3. Ja, oh, inte långt ifrån. 21,55. Okay. Tar du den? Va? Oh, den kommer sprattla snart. Mm. Oh god! Den är fin, den är fin! Oh my fuck. Det här är inte så liten, bror. Det här är 4 kilo minst. Åh, jag borde spräcka 3-gränsen eller? Ja, jag är 100%. Fin alltså.
Åh. Nu filmar jag min lunch. Jag måste pissa, ursäkta. Jag måste fan pissa alltså. Hela tiden. Precis. Åh, vad sur han är. Låt han gå bara, han kommer trötta ut sig själv. Tänker man tappa den? Det känns väl som att man tappar den. Ja, fast är du spänner åt hårdare och han sitter löst, då är det ju som det bara. Ja, försiktigt. Ja. Easy does it. Nu är det nära. Oh, ta lugnt. Den är fin. Fan, jag ser den ju knappt, ja. Mm. Så släpp efter heller att han får... Åh, den är fin, Danne! Snyggt! Yes! Snyggt! Oh. Fuck yes! Oh my god! Den här slår min. Jävlar! Åh, har ni vattnet? Titta på den! Jävlar, du, den där är clean alltså. Den är skitfin! Snyggt! Ja, det är klass med min i alla fall. Alltså inte din, men den andra. Den förra.